Klart för start, lopp 8, Steve Perryman-loppet. 11 ekipage över distansen, 2140 meter. Kommer ur svängen och har 100 meter till start. Start, lopp 8. Rask ut är nummer 4, Gant invändet, nummer 3, Milford Sound följs av nummer 5, Lord of Mackegård. Därefter nummer 11, Nino Kogar utvändet om den, nummer 6, Lightning Lobel. Invändet nummer 2, Hot Night Crash. Är nummer 4, Gant i ledning, utvändet nummer 5, Lord of Mackegård, ryggledare nummer 3, Milford Sound. Andra par utvändet nummer 11, Nino Kogar. Tredje par invändet nummer 2, Hot Night Crash. Fyra Gant i ledningen öppnar 500 meter på en 12,1, har utvändet nummer 5, Lord of Mackegård, ryggledare nummer 3, Milford Sound. Andra par utvändet nummer 11, Nino Kogar. Tredje par invändet nummer 2, Hot Night Crash. Därefter invändet nummer 9, Sanssouci. Utvändet nummer 10, Jitterbug. Den trygghet har vi nummer 7, Pankiller. Fältet avslutas med nummer 6, Lightning Lobel. Det är nummer 4, Gant i ledning, utvändet nummer 5, Lord of Mackegård. 1000 meter tid är 14,3. Fyra Ganti och nummer 5, Lord of Mackegård. Följs av nummer 3, Milford Sound, i par med nummer 11, Nino Kogar. Tredje par nummer 2, Hot Night Crash, med nummer 10, Jitterbug utvändigt. Följs av nummer 7, Pinekiller. Invändigt nummer 9, Sanssouci. Näst sist tittar vi nummer 8, Van Markle, Burgala. Sist nummer 6, Lightning Lobel. Fortfarande nummer 4, Ganti och nummer 5, Lord of Mackegård främst. 1500 meter, tiden 13,8. Det är nummer 4, Ganti, med nummer 5, Lord of Mackegård, utvändigt följd av nummer 3, Milford Sound. Angreppet kommer från nummer 10, Jitterbug. I spåren också nummer 6, Lightning Lobel, följd av nummer 8, Van Marker Limburga. Sist nu nummer 12, Tufft Ume. Det är nummer 10, Jitterbug, som pressar nummer 4, Ganti. Lopp 8, vi kommer in mot upploppet. 11 Jitterbug och nummer 4 Gant är främst, följd av nummer 3 Milford Sound. Därefter nummer 2 Hot Night Crash. Det är nummer 11 Jitterbug som har greppet just nu. Närmast gör nummer 2 Hot Night Crash. 2 Hot Night Crash kommer hastigt, kommer att bli hårt på linjen mellan 10 och 2. Hot! Resultatet, det kommer det. Nummer 2 Hot Night Crash, Hans Krebas. Och Johan Lejon tränar... skräller till med Hot Night Crash, som verkar fortsatt pigg efter sitt lopp. Här har vi tränaren Johan Lejon. Grattis. Tack så mycket. Hur väntat var det här? Ja, det vet jag inte. Jag tycker att hästen har varit jättedåligt i helt år, men nu vill jag ha en bra kusk, så satte jag upp Hans Krebas. Och det funkade alldeles utmärkt och hästen var bra? Ja, båda två var bra. Hur tänkte du på förhand när han hamnade på innerspår?
påverkar egentligen ingenting. Jag tycker hästen har varit skitdåligt helt år. Lönnborg är den enda killen som har fått fart på han tidigare egentligen på ett riktigt bra sätt. Och jag vet inte vad Mikael har gjort med hästen, men han har gjort någonting som har varit jävligt bra. Men ja, nu har alla andra killar provat och nu provar jag Hans. Mikael gillar nog inte mig, så att, därför kör Hans idag. Men du själv har inte gjort någonting annorlunda med hästen alltså? Ja, jag har tränat som vanligt. Hur står det till med övriga stallet, Amora Pid? Ja, han tränar på. Han ska väl starta så småningom då, men det är ingen aktuell start inom 2 månaders tid i alla fall. Vad heter nästa vinnare från Johan Lejon då? Det vet jag inte. Det verkar som det är långt mellan gångerna, men vi får väl hålla tummarna så får vi se om den där hönan hittar ett korn igen. Grattis Johan. Tack. Vi ska proppa.